Man kan ju använda en borrmaskin, men jag tycker inte man behöver det. Nu ser ni att det börjar rinna. Ser du det? Ja, på en gång, ja. Mm. Min erfarenhet är att det är lite svårt att fästa det här plaströret så att det inte rinner vid sidan om. Man kan ju försöka karva ut lite grann. Men jag upptäckte att om man gjorde så här. Jag tog en klippte ur en konservburk, en locket på en konservburk. Och sen så gjorde jag helt enkelt så att jag bara bankade in den här. Som en liten ledning där. Ja, så. Så, och sen så rinner den ner då i den här tratten som jag på mycket 1700-talsmässigt klistrar fast med tejp. Jo, men som sagt. Röd plasttratt från 1700-talet, ja. Ni kan tänka er. Men egentligen ska jag ha haft en liten näverstrut. Eller ja, precis. Ja. Sen är det du får tälja en sån till nästa gång då. Det kryper ju, det här är ju lite gott, det måste insekter och kommer sånt hit. Så jag bara lägger ner någon sorts nät här. Det här är ju sån här från, sån här som man lägger under mattor tror jag. Jag hittade bara den. Eller när man ska tapetsera med glasfiber. Men det jag tänkte på, man skulle ju ta vitmossa. För vitmossa är ju lite antiseptiskt och lägga en tuss vitmossa här. Då blir det lite mer 1700-talsmässigt än en sån här. Ja, jag använt, det tar vi nästa år. Jag har använt tyll och såna här saker. Någonting bara som gör att inte insekterna kommer ner här i. Sån här slang köper man på Biltema. Kostar inte så mycket. Finns olika dimensioner. Den här valde jag för att den passade till tratten. Så, där kan man bara låta stå. Men jag tänkte att man kan knyta fast den. Jag har ju ibland hängt den i trädet. Alltså, om det inte har varit så här nära marken. Bara knyta fast den här så att den står bra. Ja, men då är det säkert så. Och så kommer det att börja rinna där. Så småningom. Och liksom börjar det rinna mer efter en stund eller liksom det droppar på? Det droppar på. Mm. Och vad är trixet för att få ett bra hål då? Gäller det bara att komma in till? Ja, man ska inte gå allt för långt in utan man ska ju helst vara i det här, inte så långt in, någon centimeter. Mm. Ja. Man kan ju göra... Nej, när det gäller att tappa från en gren spelar det ingen roll, men det är bara det att stora björkar har sällan grenar så här lågt ner. Där kommer det, sa vi. Då man helt enkelt bara så. Det var ju extremt enkelt. Och sen sätter man sin lilla flaska här. Och så rinner det. Du ser, det kommer redan. Ja. Men då gäller det ju att man... När man sen slutar tappas av, då gör jag så att jag knipsar av den här slangen ungefär där. Ja. Och sen så klipper jag av en bit och trycker in som en propp. Så smart. Ja, för att då fortsätter det inte att rinna. Sen kan vi komma hit i sommar och se att den lever den eller inte.